Ja, hur kom Mors cocktail? Nej, men det är väl så att Tore Wretman tillsammans med Gastronomiska akademin gör ett samarbete tillsammans med svensk mejeriindustri och skapar World's Cock. Och då ville ju Tore att kocken skulle få komma upp på scenen på ett helt annat sätt. Kocken hade ju varit ganska mycket inne i köket. Vi syntes inte så mycket, vi såg inga kockar i matsalen. Men Tore ville ju verkligen göra ett statement där. Och hans stora uppgift i livet som han kände var att han ville höja kockarnas status. För när han började på Continental eller om det var på Regnbågen, alltså som 16-årig liten kökspojke, så behandlades de ofta som något som katten hade släpat in ungefär. Och han har ju berättat i sina böcker och för mig om hur en tysk köksmästare som var fullständigt förskräckligt elak och daskade dem på händerna med varma redskap ifrån köket och sånt där. Så han ville höja kockarnas status. Och det lyckades han ju med genom sitt liv. Och början med det var Årets kock. Föga visste vi att det skulle bli så populärt. Tore fick ju vara med länge och se utvecklingen av tävlingen. Men jag skulle ändå vilja att han skulle få se vad Sverige står i idag och vad Årets kock har inneburit. För Årets kock har ju varit en av hörnpelarna till framgångssaga att Sverige hamnar på världskartan när det gäller gastronomi.